vi utanför Tele2 Arena. Och vi ska gå in nu. Känner du dig mer nervös nu eller? Det är sen man blir nervös, tro mig. Ja, när man träffar juryn, det är då man börjar darra. Kom in. Alla får ställa sig här. Vilka är det här då? Alltså polare? Ja, man eller? Behöver stöd. Jo, men man behöver ju inte överdriva. Nej, det kan... Stor gruppkram nu då, för nu ska Emily kliva in. Ja. Och för att Emily ska få sin guldbiljett krävs alltså 3 ja från juryn. Tja. Hej. Här, vilken härlig... Wow, vilken energi. Vem är du? Jag heter Emily Batta. Okej. Okay. Ska jag berätta mer? Jag gör det! Jag blir jättenyfiken på dig. Jag har precis fyllt 17 år. Jag kommer från Jakobsberg. Jag extra jobbar kan man säga på en, alltså, med en barnkär som jag leder. Ni vet väl att jag ska vara med i Idol? Ja. Jag tror att du kommer vinna. Tror du? Jag tror också det. Och vad söta ni är. Barnkären betyder otroligt mycket för mig och att jag ska få vara en faktor för deras utveckling och inspirera andra på samma sätt som jag blivit inspirerad när jag var yngre. Det är en häftig känsla. Att få en guldbiljett är min kortsiktiga målbild. Det här är liksom grunden för hela min framtid sen. Min dröm skulle vara att vakna upp en helt vanlig morgon, ta min kopp kaffe, sätta på radion. Sen hör jag min låt spelas där. Ja, that's nice. Det är en fin dröm. Nu är vi jättesugna. Vad ska du sjunga då, Emily? Jag ska sjunga Nobody's Perfect av Jessie J. Jag vet inte om ni har hört det. Vi har hört det. Jo, vi... Nej. Ganska stor hit. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start flowing. Oh, I know it's time that I learn to, yeah, treat the people I love and like I wanna be loved. This is a lesson I've learned. I guess karma goes back around. 'Cause now I'm the one that's hurting, yeah. And I hate that I made you think that the trust that we had is broken. So don't tell me you... Fråga. Går den här låten så där högt? Jag kände att jag hamnade lite i fel. Ja, men det går högt när de börjar högt. För jag blev lite skrikig. Förlåt, nej, det blev fel tonat. Jag kände det själv. Mm. Kan jag köra något annat bara? Eller ska jag köra om den i rätt tonat? Ja, det är så svår låt. Ja, du är så sprudlande charmig. Tyvärr, alltså. Du är så... Underbar energi för mig, men det blir inte så som det ska bli. Du tycker inte det? Nej, det tycker inte jag. Vi får se. Det är vad jag tycker. Jag tror du kommer kunna bli en stor stjärna i framtiden. Jag vet att någonting med dig får mig att känna att den här tjejen kommer hända. Men för att komma dit så behöver du jobba mer på att lägga in känsla och öppna upp höjden, öppna upp klangen. Ja. Jag kommer att säga nej den här gången, men jag tror beyond reason and doubt på dig. Nej, gud. Va? Nej, sluta. Nej, på gud. Nej, alltså, nej. Men Emily, vet du, jag röstar ja. Du är så himla charmig, alltså. Nej, den utstrålning du har, jag kan inte säga nej till det. Alltså, gud! För jag är ni så här? Okej. Vad har vi nu då? Vad står det går, det kommer inte gå, eller? Herrarna har inte röstat än. Jo, jag röstar faktiskt nej. Nej, du gör det. Alltså, det kommer, alltså, är det majoritetsbeslut man tar? Och jag hade sagt ja, för jag tycker du är charmig. Gud. Alltså... Bra jobbat, så grattis och välkommen till Idol. Tack så mycket. För först, alltså
de bara nej, men alltså alla bara nej, det här var inte bra. Så jag, men jag bara okej, tack så mycket, ha det bra. Så hoppade det där. Kishti bara, men nej, jag har ändrat mig. Jag bara nej, hon bara ja, jag bara nej. Där Kishti sa att hon hade ändrat sig, hon bara jag har ändrat mig. Och jag bara yes. Men först trodde jag inte på henne, först jag bara nej, nu driver ni mig, men nu driver ni.